Ja, känner på sig ändå någon. Ja, välkomna ska just du där. Ja, just du där var tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Och idag, som ni ser på titeln och framför på skärmen, så kommer vi att unboxa this Mr. eller Mrs. Galaxy Note, eller Samsung Galaxy Note 9. Och då kan jag samarbeta med Galaxy eller med Samsung. Så checka in den länken i beskrivningen, finns det den. Ni får också ett Galaxy skin när jag väl kör den här telefonen, när jag väl kör tre matcher på Fortnite, får ni det här skinnet. Vi har en fet giveaway just nu som pågår på Instagram. Om du vill vinna en sån här telefon, en Galaxy Note 9, då finns det en tävling just nu på min Instagram som du måste gå in och checka den. Finns länge beskrivning till den. Måste vara 16 år för att kunna delta den, tyvärr. Så be era föräldrar om ni vill liksom ska vinna den. Gör motivation till varför just du ska vinna på Instagram-bilden. Så leta på bilden där jag har lite telefonen typ. Gå in och skriv med motivation. Följ med på Instagram och följ med också jättegärna på Snapchat. Finns länge beskrivning till det. Nu kör vi, let's go! Nu kör vi unboxingen här. Som ni ser har jag typ inte, jag har inte öppnat den. Den var så hela tiden. Jag har haft den här telefonen nu i typ 3 veckor hemma här. Men jag har inte öppnat någonting, den är bara liksom så här. Jag vet inte varför, jag fick den så här. Så nu kör vi, tänkte att ni ska vinkla kameran så ni liksom ser ner oss istället. Jag känner att vi öppnar från ert håll så här, så öppnar vi så här. Boom. Och det första vi ser är lite information antar jag. Jag antar att det är lite information här. Sen har vi den här, öppnar väl säkert simkort grejen chilla. Sätt en minut. Lite sån där, plutt. Det ser ut som en nyckel typ. Kolla. Om man håller i, så ser det ut som en nyckel. Det är faktiskt simkortet tror jag, antar jag. Okej, okay, då har vi den. Vi öppnar här och ser vad det är i den här. Jag antar att det är lite mer så här standard saker typ. Hur man startar telefonen, hur man konfigurerar telefonen, bla bla bla. The beauty, the one and only Samsung Galaxy Note. Look at this. Och vi drar upp den och kollar hur den ser ut. Jag har typ aldrig hållit in, jag har hållit in en gång förut. Så här ser den ut. Så här ser den ut när den är avstängd. Och baksidan är så där. Jag vet inte om man kan visa det eller inte, men det ser ut så i alla fall. Och vi kommer dra bort plast alldeles strax. Vi kommer kolla igenom, låna lite mer vad det är i den. Antar att det är charger och sånt där i den. Yes, det har vi. Vad är det här? Vänta, ska kolla. Oj. Ja, det är så här, det är till de här två. Är till för att ladda telefonen upp. Här har vi chargern, Samsung chargern. Och den där. Vi har hörlurar där. Vi har sladden till this one. Och sen har vi en, vad är det här för något? Det är mer så här hörlurs storlekar till de här då. Om man har små eller stora eller mellanstora öron. Och här har vi, vet inte vad det är. Ingen av vad det är för något. Men i alla fall i boxen. Nu har vi ingenting i boxen mer. Så nu är den liksom öppnad och klar. Helt enkelt. Vi lägger tillbaka allt de här som inte vi behöver visa just nu. Men vi drar upp plast. Det här är asnice. Det här är så satisfying. Man har bort plasten så här. Det här är nice. Vi har bort plasten så här. Åh, nu ska vi höra ljudet. Åh. Oh my god. Man vill egentligen inte toucha det som man drar bort nyss. Ska man dra bort det här? Ja, jag drar bort allting. Oh, that's nice. Jag vet inte varför, det är fett nice i alla fall. Så, när allting är borta, eller alla, vet du det, jag behöver med plats här va, antar jag. Oj, råkar starta! Oj, jaha, okej. Okay. Ja, okej, okay. Råkar starta telefonen, nu är han på här. Jag vet inte om kameran kan fokusera någonting på det här då. Fokusera kamera. Can you focus, please? Du fokuserar nu va, nu startar han. Jag kan vinkla så jag ser mycket bättre, så. Starta telefonen. Samsung står där. Så här ser han ut i alla fall när han startar. Här baksidan kanske man kan ta bort också den här då. Simkortgrejen, så. Och sen kan man ta bort den där. Så där. Oj, det har varit lite kladd här också. Okej, nu står det i alla fall så här. Startup står det här nu. Ska man starta upp den här telefonen. Och då vill jag ha svenska såklart. Så då går vi ner till Sweden då. Svenska, okej. Okay. Start. Vi kanske borde flytta telefonen. Eller nu menar jag, vi är så här. Fett bra det, kolla, jag är så bra på det här. Det var så att jag råkade ljudinspelningen råkade bli helt fel. Så jag råkade hoppa hit nu istället. Men jag hoppas det är okej okay för er. För att, ja, vi tycker jag har fått starta nu. Jag fixar så, vet du, jag har gjort svenska. Gå in på mitt wifi, för det heter free wifi. Men get trolled, för det är ett lösenord som jag inte ser dock. Okej, okay, så nu är jag ansluten till själva. Det är typ alla de som läser in och sådär. Så nu ska vi säkert antagligen uppdatera. Så det kommer ta ett tag, antar jag. Tills jag är klart. Jag måste logga in på Google. Okej, okay, nice.
Nu ska jag fixa den här. Bär glasögon nu. Ja. Ja. Fortsätt. Så nu ska jag. Oh nej, nu ska jag. Shit. OK. Är jag för ful eller? Hittar inte mig. Vad fan? Nu ska jag för över alla mina saker till min, från min gamla telefon till den här telefonen, tänkte jag. Jag vet inte långt det kommer ta, det kommer säkert ta fett lång tid, men vi testar att göra det. Se hur den funktionen fungerar helt enkelt. My phone is ready to deploy. Så nu laddar jag ner Fortnite den här och ser liksom hur smooth det är. Och by the way, jag vill bara säga en sak, att den här telefonen har vattenkylning, så det är bra för gaming för den här telefonen. Och så ska vi testa kameran, hur den är. Och sen så ska vi väl gibba lite, tänkte jag, på den här telefonen och se liksom hur det är. Och spela in och sådär, hur den fungerar. Så, BRB hörni, så hörs väl sagt. Och sen har de fingerprintar också här bak, har de. Jag har inte fixat den än, men jag ska fixa den sagt. Så kan man bara öppna telefonen. Så kör vi, let's go! Okej, så innan vi håller på att ladda ner Fortnite, jag tänkte liksom visa lite små future till den här telefonen. Vad som liksom är bra och sådär. Vi kan börja med att batteritiden är jävligt bra. För att det är ett bra batteri i telefonen, håller liksom ganska länge. Tycker jag i alla fall. Lagerutrymmet är också nice, för att du kan också. Jag har nu 128 GB i min telefon, tror jag. Och så kan du själv lägga in eget minne här. Om du vill lägga in lite extra minne. Jag tror upp till, jag vet inte hur mycket det var, 1 TB tror jag. Jag tror det var det. Man kan lägga in, inte 1 TB, men mycket i alla fall kan man lägga in, tror jag i alla fall. Och sen hastigheten är ganska nice. Det är 6 GB i RAM på den här telefonen också. Det är nice. För då liksom får du bra prestanda i telefonen också. Sen som jag sa, det är vattenkylning också i den här telefonen, som är ganska cool tycker jag. Så tänkte liksom visa er hur kameran också funkar. Ja, en sak till också, den här pennan. Den är också ganska viktig i själva telefonen här. De fokuserar mycket på pennorna. Den är Bluetooth, by the way. Så sen kan också, jag kan låsa upp min telefon och göra så här. Nu måste jag skriva in koden en gång innan jag gör det. Boom! Upplåst, tryck på den lilla knappen där. Så är den upplåst. Nice ju. Och sen när du väl vill ta kort också. Skitbra grej, kolla nu. Vi på kameran. Bom. Så kan du också ta kort med pennan så här. Om du liksom vill ta kort. Fast ja. Ja, vad kul. Så ta lite snyggt kort på den här då. Kan testa kameran också. Hur kameran är. Om dude liksom. Ta en så. Jag tar en bakifrån här också. Fokusera. Ska jag ta kort på något annat då? Vi tar några föremål här inne. BRB. Sådär, så nu har du fått lite kort där hur kameran kan vara. Det är dock ganska blått ljus inne i mitt rum just nu. Men kameran är säkert mycket, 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 mycket bättre när det väl är bra ljus. I alla fall, kameran är ganska nice tycker jag. De har massor av olika funktioner i kameran helt enkelt. De har slow motion, de har massa olika coola funktioner i telefonen. Så det är nice alltså, det gillar vi. Men hörni, inget mer snack om det. Nu vill ni säkert gå in och köra lite Fortnite när jag köper på telefonen. Alltså jag kommer suga så mycket. Så önskar lycka till, så hörs väl det sagt hörni. Så får vi se om vi kör med den här micken eller om vi kör med den här micken och in-game ljudet. Vi får se liksom hur vi gör. Annars så skippar vi säkert in-game ljudet och så får vi köra med bara inget ljud alls utan bara med den här micken. Vi får se. Vi kör väl, let's go! Nu är vi in-game i Fortnite och vi kommer liksom välja mellan auto, fire, tap anywhere or en knapp. Så jag tänker välja knapp för att jag känner att jag vill inte ha auto. Vi här ska vi inte kolla på. Måste man kolla på det här då? Nej, tänkte väl. Det har jag redan sett. In på lobben och jag är inne på min kompis Big Jappes konto. Så jag känner för att jag tänkte att han skulle kunna få Galaxy skinnet, tänkte jag. Så varför inte? Han har också ett ganska rare skin här som vi är inne och kollar på. Vi ser jag killa. Inventory där. Han har ju det legendariska Renegade skinnet som vi skulle. Det jag har kört med faktiskt, så det är vi första gången nu alltså. Det är hans favoritskin antar jag. Så vi köper den. Så. Save. Och så kör vi. Helt enkelt. Let's go with the game. Play solo. Accept. Play. Får se, nu drar ner din kod bara så du vet. I alla fall, vi får se hur det kommer gå.
Vi får se om vi använder den här micken. Eller om vi använder den här micken. Om micken är bra på den här liksom, då kör vi på den också. Men den här micken är, de här mickarna är alltid bättre än de här är. Bara så alla vet. Men vi får se hur det kommer bli. Så vi ska köra några games nu och se hur det kommer gå. Jag kommer säkert suga ganska röv, men det gör ingenting. I alla fall, det som är bra med den här telefonen också. Oh, vad smooth det var. Man spelade. Oh, jump. Duck, duck. Slice, slice. I alla fall, det som är bra med den här telefonen är att den är ganska stor också. Så att den liksom, den passar ju handen ganska bra. Så det är ganska nice. Stor bildskärm också här på den. Så det flyter på ganska bra ändå alltså. Okej, appen, reda på att förlora din kod. Okej, let's go. Vad ska vi hoppa då? Om vi trycker på den här jäveln. Ska hoppa bort det här eller? Ska hoppa typ happy eller någonting. Ska hoppa bara paradise kanske. Jag hoppar happy. Det är ändå, det här är en ny season. Känner att vi hoppar där. Känner jag. Höjer lite. Nej, jag vet inte. Jag vet inte hur mycket nära. Så blir ljudet jättedåligt, så då får jag liksom bara köra utan ljud. Helt enkelt. Det får duga så länge. Vi sänker lite mer. Tjena. Oj, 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 oj. Hallå, hallå, hallå. Bort, hallå. Vad var det här? Ah, man kan. Okej, men bort. Save. Så det är 30 FPS som gäller på den här telefonen alltså. Då är det tråkigt, för jag spelar in i 60 FPS nu. Så det blir ändå 30 FPS. Vi får se hur det kommer bli. Oj, fel knapp igen. Åh, det börjar vibrera varje gång jag slår. Nej, jag måste ta bort det fort som fan alltså. Vi tar bort det. Nej, vänta. Vi måste ta bort det. Det vibrerar varje gång jag gör någonting. Ska vi se. Options. Längst ner. Vi måste ta bort det. Det kommer aldrig gå annars. Kan farma lite. Metall då. Om man liksom lär sig att bygga, då blir det bra. Alltså, credit till er som kör på telefonen är jävligt bra. Samma sak med konsol. Ni är gudar. Allihopa alltså. Okej, så vad är cirkeln? Den är i mig alltså. Så cirkeln är det jag är. Så det är nice. Grejen, det som är så bra med just det här modet nu, eller med telefonen, är att alla är typ lika dåliga som jag är. Så det är ganska nice. Okej. Så vi har ungefär 250 matt. Det borde typ räcka, eller? Hur ska man kunna skjuta det här planet? Det är helt omöjligt. Och du som åker runt med planet, hur kan du köra planet? Det fattar inte jag. What the actually truck are you doing, man? Ooh, let's go! Nej, let's go! Så viktigt, en kill! Vi är på åttonde plats, eller? Ja. I alla fall, och vi kom trea. Eller vi kom femma, kom vi. Tre kills. Det var fan nice ändå alltså. Let's go, vi vinner till game fort som fan. Och bara testa, hoppa typ tilt. Och så kör vi bara snabbt game. Let's go, vad fan kul ändå alltså. Yes. Mina damer och herrar, vi är in game igen. Right down to the tilted towers. Let's go. Let's go, boys and girls. Let's go. Oh, nej, roligt. Jag måste bara se om han dör min trap. Han kanske dör min trap, kolla nu. Han får dö min trap. 100%. Varför la jag inte trappet på taket för? Det blir karma nu. Det blir karma. Nej, jag slog det på taket! Ja, men fall av videon slut, hoppas som verkligen gillar den här videon. Glöm inte att dra en fet med videon. Kommentera någon fin kommentar där nere för om ni känner för det liksom. Och tack för Samsung för det här samarbetet. Det var asroligt samarbete. Och glöm inte bort att checka in deras produkt i beskrivningen där. Och checka in våran Giwi också som var på Instagram på en... Vad den? Här är den. På en Samsung Galaxy Note 9 som ni kan vinna, men också 16 för att kunna vara med. Så glöm inte bort det. Men hörni, ha det så bra, så ses i nästa video. Kika in videon som kommer där.
Prenumerera på videon kommer här och sen checka in videon som kommer där, så hörs vi nästa video, så hörs vi. Ha det bäst nu. Ha det bra. Hej.